My teammate Loki, jag vet inte vad han gör. Shit, kom in, han ser inte min grej. Kom in! Snacka med honom! Snacka med honom! What the fuck? What the fuck? Han såg inte det, min kropp täckte den. Ah nej. Akashi, älskar dig. Ja, Akashi, jag fucking älskar dig. Jävla invandrare, bror. Oh my god. Yes, jag tar fräga! Yeah! Jag fick med dig. Han gjorde en comeback. Jonathan. Men det här är fan skitkul! Kolla, bara kolla om en bottom fraggar. I'm proud of myself.